snabba. Hej, jag heter Carolina Klyft. Visste ni att barn i Sverige sitter still nästan 9 timmar om dagen? För att bryta det här så kan det vara bra att göra rörelsepauser för pulsen. Det har visat sig positivt för hälsan och nu tänkte jag ge exempel på det. Jag tycker alltid att det är roligt att blanda ett par övningar. Så nu blir det höga knälyft och sprattelgubben. Så här går det till. Höga knälyft. Tills ni känner för att byta. Sprattelgubbe. Och höga knälyft. Snabba. Sprattelgubbe. Lycka till.